Okej, okay. 1423 för matte 2 och matte 2b. Eh, lösningen, eh, lösningen till ekonsystemet y är lika med äh, y minus 3x är lika med 1 och den andra y plus 7x är lika med 3. För vi när y är lika med 8 femtedelar men vilket värde har x? Visa att lösningen stämmer. Och det är två delade frågor där. Så jag skulle använda den här för att svara på första frågan. Och jag skulle använda ekvation två, äh, två för att räkna eller visa att lösningen stämmer. Okej? Okay? Så använd skriver jag här. Använd ettan då. Så åtta delar, är i. Jag skriver 8 delar är y minus 3x är lika med 1. Motsatsen på den är negativ 8 delar negativ 8 delar negativ 8 delar så har jag negativ 3x är lika med om vi multiplicerar 5 till ytterligare än och nämner den, kommer jag ihåg att det finns 1 där. Så har jag 5 och 5 där. Gånger 5. Gånger 5. Om ni ser det. När de har samma nämnare så kan jag använda. Så har jag negativ 3. 5 delar. Den. Och då dividerar jag ännu mer med negativ 3. Så negativ 3. Dividerar med negativ 3. Har jag, den här blir positiv x. x är lika med... Jag, jag fortsätter där så att ni ser. Jag har negativ 3 femtedelar. När man dividerar så byter man platsen mellan täljaren, nämnaren och sen multiplikation så blir det en femtedel. Jag är en tredjedel flöt. Jag tar bort den så att ni ser verkligen det. En tredjedel ska det vara. Det måste vara negativ en tredjedel. Därför att vi har negativ tre där, så negativ en tredjedel ska det vara. Ni, som ni ser nu har vi x är lika med eh, positiv tre femtondelar kan man förkorta den till en femtedel. Därför att tre dividerat med tre är ett och jag skriver kanske så att ni ser. E, då ska jag kontrollera om det stämmer. Vänsterled måste vara lika med högerled i tvåan. Vi pratar om tvåan och därför vi har använt ettan så kan vi använda tvåan så, som kontroll. Så vi har y plus 7 x är lika med 3. Här har vi 8 femtedelar plus 7 multiplicerat med en femtedel är lika med 3. Så har vi 8 plus 7 är 15. De har samma nämnare, så jag vi 15 bara. Är lika med 3. Så 3 är lika med 3. Vänsterled är lika med högerled, så det stämmer att x är lika med en femtedel.